Reklam! Klicka hem Jumes egna ryggsäck och gympapåse. Alltså vad konstigt, hon sa ju att hon skulle vara här 3:05. Ja, hon lär nog komma snart, tror jag. Kanske på cykel, då tar det lite längre tid. Hallå Sara! Hej! Har du sett min nya fina bil eller? Ja, alltså så häftig, wow! Eller hur? Men oj, det kanske inte är här som är vägen till... Nej, jag tror inte heller det, men det gör väl ingenting. Nej, men alltså jag gör ju vad jag, som jag vill liksom. Ja, såklart, det är liksom TikTok som väntar. Exakt, men vänta, hur kommer jag dit ens? Vänta, ja, jag vet här. Inte. Ja, okay. En lite short, oj. Ja. En lite shortcut sen, yes. Så är vi snabbt på gång. Ja, men skulle vi börja med att fixa naglarna, eller vad sa du? Du hade en drama. Ja, exakt. Vi ska ju åka ut på semester nu, Sara. Ja. Och jag har tanken att vi ska fixa naglarna, vi ska fixa håret. Alltså vi ska göra så mycket grejer. Vi måste ju vara toppsnygga för våran semester. Ja, 100%. Woohoo! Jag är så taggad på att få fixa mina naglar. Ja, jag med. Ja, okej, okay, vi går in. Det gör vi. Åh, okay. Kanske ska ha lite massage, fixa lite fotspa. Så nice, alltså vi kommer bli så himla snygga. Och så fräscha. Ja, verkligen. Vad ska du välja för färg? Alltså jag älskar ju blått och turkost. Så det kanske är något sånt med lite glitter, lite stjärnor. Jag vet inte, vad tänker du? Ja, du är verkligen, verkligen star, Sara. Ja, exakt. Alltså jag vet inte, jag funderar på TikTok-loggan på alla mina tår. Och sen så tror jag nog att jag kommer skriva TikTok på naglarna. Så här, T, I, alltså, du fattar, på alla naglarna. Alltså det jag ska köra. Du älskar verkligen TikTok. Det gör jag. Det kommer de någon gång. Ja, de kommer väl snart tror jag. De har väl lite många kunder och mycket att göra. Men jag sätter mig här borta. Alltså Samantha, jag är så nöjd. Det här blir skitbra. Kolla alltså mina naglar, kolla de var så snygga. Ja, verkligen. Men nu måste vi gå in och göra någonting annat i hårsalongen. Ja, precis. Nya fina frisyrer till tjejorna som faktiskt ska åka ut och lära. Hallå Sara, vi har inte hela dagen på oss faktiskt. Ja. Kom nu. Jag kommer. Vad ska jag göra för någonting idag då? Brukar du vara här ofta Samantha? Ja, jag kommer typ hit en gång i veckan. Och en gång i frisyren. Veckan? Ja, du vet, man vill ha lite extensions och hår. Ibland vill jag ändra hårfärg. Ja, men allt möjligt kan man göra. Men blir inte det jättedyrt? Men Sara, om man är TikTok-kändis så har man ju hur mycket pengar som helst. Trodde du? Ja, det är faktiskt sant. Ja, alltså mina naglar är så snygga men jag började redan tröttna på dem. Jag undrar vad jag ska fixa dem imorgon igen. Vad skojar du? Nej. Nej men du, titta på klockan. Det är redan dags att packa ihop och åka faktiskt till vår flygplats. Privatjet, here we come. Ja, nu kör vi. Oh my god, Sara, jag är så taggad. Ja, jag med. Men du... Okej, ja. Samantha. Vad är det? Jag tänkte bara, vad gjorde du med håret egentligen? Det var inte så mycket skillnad. Nej, det kostar ändå 10 000 kronor. Men, hallå, ser inte skillnad, Sara? Jag gjorde världens dyraste guldinpackning. Okej. Mitt hår kommer växa 10 cm om dagen nu under semestern. Så jag kommer få jättelångt hår. Men du har ju redan jättelångt hår. Ja, men jag vill ha längre. Det är första inne nu att ha håret liksom så långt ner till liksom rumpan. Vadå, du vill se ut som Rapunzel eller? Ja, men typ så. Okej. Då ska vi se här. Jag har faktiskt ringt min butler att han ska vara här. Så jag hoppas verkligen att han är här. En butler? Alltså, vad är det här? Det här är så sjukt. Jag är så peppad på den här dagen. Hittade du din butler eller? Ja, ursäkta tjejer. Butler Bob är här. Till er tjänst. Men hej Butler Bob. Vad kul att du också är här. Ska du följa med på våra semester? Ja men självklart mina damer. Det är klart jag ska följa med på semestern. Jag är en betjänt. Va? Betjänt? Skojar du med mig? Okej Sara, kom nu. Nu tar vi och checkar in. Okej. Vi ska se...
Vi ska åka till Santorini till att börja med. Så checka in där. Ja, okej. Okay. Då checkar vi in. Santorini sa du? Jajamän, Santorini. Yes, där. Okej, okay, jag är redo. Okej, okay, nu är jag så redo att åka till Santorini. Och det här är första gången jag åker utomlands. Jag är så Sara, taggad. Kom nu. Vi har världens VIP-ingång här. Så det är typ ingen folk alls. VIP-ingång? Alltså det här är helt sjukt. Jajamän. Så, du löser rätt för mig men strunt samma. Ingen bryr sig, jag har ju ändå så mycket pengar så jag kan bara muta hela stället. Ja, okej. Okay. Jag har faktiskt höjt hela stället också så att vi är helt själva. Du vet, slippa fans och sånt, det är så drygt. Vadå, hyrt hela flygplatsen? Ja men det är klart, vad trodde du? Jaha, okej. Okay. Åh, det hade varit så gott med några kaffe. Nu. Ja, faktiskt. Ska vi köpa något? Ja, det tycker jag. Alltså, det här var så gott och välbehövligt. Ja, verkligen. Okej, okay, vi går till gaten. Så vi inte missar vårt privatflyg. Privatflyg? Va? Jajamän. Okej, okay, Bob. Du fixar resten. Vi går på. Absolut, mina kära damer. Gå på er, ni bara. Okej, okay, hörni. Är ni redo att gå på det här privatplanet? Okej, okay, då går vi då. Okej, jag är ju lite flygrädd, det måste jag erkänna, men... Ja, hej, hej, Butler Bob. Då går vi in här då. Vart ska jag sätta mig? Sara! Ja? Vad gör du här? Sitter med pesten! Va? Vad menar du? Vi åker i första klass, Sara. Kom, vi ska hitåt. Okej. Kom, kom, kom. Det här är våran första klassbiljett. Så du får välja vilken bak du än vill sitta. Okej, okay. Det här är så kul. Okej, okay, då sätter jag mig här då. Ja, gör det. Åh, det här blir så kul. Jag är så taggad på Santorini bad. Och jag har en liten överraskning sen när vi kommer dit. Vi ska inte bo på vilket hotell som helst. Va? Okej, okay, det här blir så kul. Alltså kolla sängen Sara. Kolla, det här är världens bästa. Men va? Jag vill också en säng. Åh. Det är så bekvämt att åka så här. Så att jag lovar, du kommer inte vara duggrädd. Det är som att sova i en säng, fast det guppar lite. Ja, okej, okay, det är sant. Ja, jag tror faktiskt att vi lyfter om typ 10 säcker. Okej, okay, då får vi sätta oss igen då. Ja. Nu lyfter vi. Okej, okay, okej. Okay. Sara, ta det lugnt, ingen fara. Ser du inte hur bra det går det här? Jo, men absolut, det går jättebra. Okej. Okay. Det är fin utsikt i alla fall. Ja. Hallå mina alla kära följare, det är jag här tillsammans med Sara. Vi är på Santorini nu. Sara, säg hej! Hej på er alla som väntar oss fans. Och nu ska vi ta och åka limousin till våran egna yacht. Va? Jajamän. Egna yacht? Skojar du? Det är sant. Så mina damer, det är varsågod och kliv in i limousinen så kör jag er dit. Okej, okay, då hoppar vi in då. Aha, det här kommer bli så bra. Ja, det här kommer bli grymt. Alltså Samantha, du gör inget annat än att spela in TikToks va? Nej, det är hela mitt liv liksom. Jag gör inget annat. Jag märker det. Jag älskar det så mycket. Kolla ut genom fönstret mina damer. Här har vi yachten ni ska bo på i en hel vecka. Wow! Alltså det här är den största båten jag sett i hela mitt liv. Alltså Samantha, ser du på det här eller? Som ni ser här är våran fina yacht. Jag och Sara kommer ha så kul. Ja, visst är den fin Sara. Jag ville egentligen ha den i rosa, men jag fick inte det. Det är jag så missnöjd över. Ja, jag förstår verkligen att du är missnöjd över det. Ja. I alla fall, jag ska visa er en liten room tour. Okay. Här inne har vi typ sovrum. Det är inte master sovrum, men det finns ett typ fint kök här. Vi har också en soffa med tv. Allt man kan behöva. Okej, okay, men Samantha. Ja? Vart ska vi sova då? Ja, vi ska gå upp en våning. Kom. Oh, wow, vilken utsikt. Sara, här har vi ditt privata, din privata toalett.
Och sen okay. så har du ditt sovrum här. Det var fint där. Oh wow, det är jättefint. Det här kommer jag verkligen sova bra. Eller hur? Men då så här, vi syns uppe på däck om typ 10 minuter. Så ska jag byta om till bikini. Ja, okej, hej då. Okej hörni, det här är så sjukt. Jag förstår inte att det här är mitt liv nu. Alltså vad är det som händer? Men okej, kolla, en sån här stor säng vill jag ha hemma. Jag måste ta kort och skicka till mamma. Dags att byta om då. Så där, nu har jag svirat om till badkläder. Och vad tycker ni om min outfit? Alltså wow, jag hittade det här i garderoben. Alltså jag måste bara säga att Samanthas garderob och kläder är helt otrolig. Jag önskar jag hade såna här kläder hemma. Men nu går vi upp på däck och solar lite. Undrar vart Samantha är. Hon kanske är där uppe redan. Vi går upp och kollar. Hej! Oh my god, Sara, du är så fin! Detsamma! Vänta, du får ta en drink här. En kokosnötsdrink från Butler Bob. Åh, vad snällt. Wow. Visst var den god? Den var så god. Kolla den här vin. Och jag måste visa alla mina fina följare det också. Kolla, okay, kolla den här vin. Och vi lever live här. Och nu kommer jag gå lite off-grid så vi syns om en vecka. Oj, så vänta, ska du ta en veckas paus? Ja, bara för din skull. Okej, gud vad snällt. Men ska vi sola lite då? Ja, det gör vi. Okej, då åker vi igen då. Men Samantha, vart ska vi nu? Wow, vänta, jag måste sätta mig. Det blir en liten hemlis. En hemlis? Ja, jag tror att du kan gilla det. Det är lite varmt här just nu. Okej. Som i Santorini, men du får se. Spännande. Mina damer, låt mig ta väskan så kan ni gå i lugn och ro och shoppa i Los Angeles, Beverly Hills. Va? Sa han Los Angeles? Ja, men det är klart. Vi är i LA, baby. LA! Herregud! Det ska bli så kul. Kom, Sara. Jag tänkte att vi ska köpa en designerbag till dig. Kom. Okej, vilken vill du ha? Den du pekar på köper jag till dig. Ja, jag vet inte. Hallå, alltså... följarna. Nu ska vi faktiskt ta och välja. Sara får välja en väska. Jag ska köpa det hon pekar på. Ja, alltså hörni. Alltså hon håller på så här hela tiden. Jag vet inte. Så alltså, gör hon någonsin något annat? Men jag antar att det är det här man måste göra för att leva sånt här liv. Ja, jag kanske ska börja själv och vlogga och så. Okej, men nu måste vi nog välja en väska så att hon blir på bra humör. Okej, Samantha, jag tror jag har valt. Ja, okej, vilken har du valt? Ja, jag vill ha den här i mitten. Den blåa. Oh my god, jag gissade rätt. Okej, vi köper den till dig. Ursäkta. Vi vill ha den blåa väskan. Nu tar du samma. Och vi vill ha den liksom på en gång så vi kan använda den på en gång. Absolut, inga problem. Jag fixar det. Okej, Sara, då går vi vidare. Vidare till mer shopping. Mer shopping? Ja, det är klart vi ska ha mer shopping. Det finns så mycket exklusiva märken här. Du fattar inte. Okej, nu är vi på Rodeo Gala. Och vi ska köpa kläder till Sara och mig självklart också. Kom nu Sara, nu går vi in. Ja, jag kommer. Okej, hej, hallå. Titta, vinka till bloggen. Kolla, vinka här. Vi har en massa fina skor. De här var så fina. Alltså wow. Undrar om jag någonsin kommer att ha råd med såna skor. Sara, vi köper dem till dig. Det är inga problem. Skojar du, Samantha? Alltså tack, du är världens bästa. Ja, självklart Sara, du fixar vi. Vad är det något mer du vill ha? Jag vill köpa den här klänningen. Den var så snygg. Åh, jag tror att den kommer sitta så snyggt på dig. Men hallå, kolla prislappen. Vadå? Det är redan liksom... Det är så billigt. Bara 80 000. Jag tror faktiskt inte att det är så billigt. Jag ångrar mig, jag vill inte ha en sån där billig klänning. Okej. Ska du köpa något annat då, eller? Ja, kanske den här blusen ska jag nog köpa. Jag tror faktiskt den är bra. Ja, men den var fin.
Är den tillräckligt dyr för dig då? Ja, jag tror faktiskt det. Jag kan köpa den. Och du vill ha skorna, eller hur? Ja, om jag får. Absolut, du får allting. Men sen tänker jag att vi checkar in på vårt fina hotell. Hallå, vi skulle behöva köpa de där skorna. Vad är det storlek 37 du har, Sara? Ja, precis. Och sen så den där blusen där borta i storlek 38. Ja, men givetvis. Det ska vi ordna på en gång. Alltså Samantha, tack för allt du har köpt åt mig. Jag är så tacksam. Det var väl inget speciellt. Nu går vi till hotellet. Det börjar bli mörkt ute. Ja, jag håller med. Bob, har du fixat allting som ska fixas? Ja, självklart mina damer. Det är bara att åka upp till eran svit. Okej, tack. Alltså det här blir bara bättre och bättre. Sara! Ja? Här är jag, kom nu! Ja, jag kommer. Okej, jag ska visa er en room tour. Det här är vår penthouse svit. Badrummet. Det här är köket. Wow, och så ska vi se. Vi har nog olika sovrum här också. Här är väldigt litet sovrum. Det här kan man inte ens kalla ett sovrum. Nej, vad är det här? Det här är i alla fall master bedroom. Här ska du få sova, Sara. Och så tar jag den andra. Ja, och så tar jag den andra master bedroom. Sminkhörna. Alltså, wow. Se mina följare, ni ska följa med och se någonting annat. Här får jag. Här är mitt rum. Okej, Sara, då tycker jag att vi spelar in en härlig TikTok nu. Du och jag, collab liksom. Ja, okej, då kör vi då. Okej, Sara, är du redo nu? Jag är så redo, nu kör vi. Ja! We're here in LA and we're going to party. Everybody just watching us. Oh, oh, oh. Kom igen nu, Samantha! Yeah! Nu kör vi! Snyggt! Vilka moves! Alltså, Sara, kolla det här då! Oj! Du borde ju bli dansare! Du är ju bra på allt! Eller kan du gissa här då? Wappa Gangnam Style! Men Sara, vi har inte tid att göra mer TikTok så länge. Vi måste, alltså jag bokar tid på världens fancy fotostudio. Så vi måste göra oss i ordning, sminka oss, byta om till våra nya kläder som vi hade. Ja, du vet, you name it. Okej, men då gör vi det då. Då ska vi se, den bästa inställningen har jag fixat nu. Okej, Sara, då tycker jag att vi kan gå in. Ja, okej, då går vi då. Ja. Ja, hit där istället. Eftersom att jag är en så utomordentlig grym fotograf så tänkte jag att jag skulle ta massa schyssta kort på dig. På mig? Ja, men du får ställa det här, Sara. Gör det nu. Okej. Då ska vi se. Du måste ju hitta någon pose nu också. Okej. Okej, är det här bra, Samantha? Strålande. Då ska vi se här. Då ska vi se rätt inställningar. Okej, då tar jag ett kort då. Ja. Snyggt, Sara. Är det snyggt? Ja, verkligen. Ta en ny pose. En ny pose, okej. Det där är så fint. Då tar jag ett kort. Alltså, det här kommer bli så bra. Vänta. Jag måste bara kolla med mer här. Den här kameran. Måste vi också dra lite mer. Okay. Nu spammar vi bara. Massa poser, Sara. Okej, snyggt, Sara. Fortsätt sådär. Det blir så bra. Wow. You go, Sara. Okej, vi får hoppas på att de här bilderna blev bra. Jag är inte superbra framför kameran liksom, men vi kollar. Det är Samantha. Kan jag få se bilderna? Ja, men kan man sätta det bredvid? Ja. Ska vi se, kolla in de här bilderna. Alltså, de blir så bra. Och Sara, vad tycker du? Skulle du vilja bli en TikTokare när du blir lite äldre? Vad tycker du om min livsstil och liksom hur den här dagen har varit? Eller den här månaden, ska jag säga. Nej, alltså jag vet inte. Jag tror inte jag hör hemma framför kameran. Jag är inte lika bra som du är. Men alltså, din livsstil är så häftig. Okej, Sara, jag förstår att alla inte kan bli en känd TikToker som mig. Men så synd. Precis. Det är ganska synd. Men jag gillar liksom det enkla och vardagen. Och
Jag tror inte jag hade klarat att vara utan mamma så här länge. Vi är verkligen så tajta, jag och hon. Okej, nu ska jag visa er mina fina följare. Jag ska visa er bara en lyxiga. Hörrni, jag tror att våran dag som TikTok-kändis är över. Och det var så roligt att få den här möjligheten. Och jag är så tacksam och vi har haft så kul. Men som sagt, jag gillar ju att vara hemma. Och jag saknar mamma och Mia. Så nu är det dags att åka hem igen till Blocksberg. Men tusen tack för att ni har kollat allihopa. Så ses vi nog i någon annan video.